Men vi börjar med vårt tema som handlar om otrohet. Och vi kan då bara ta några siffror. Var fjärde svensk har någon gång varit otrogen. Var tionde svensk har varit otrogen med sin nuvarande partner. Och vi kommer hela veckan tala om varför man är otrogen och hur man bearbetar de känslor om man blir utsatt för det. En av dem som jag har bjudit in är Carola Wetterholm. Hon var med i TV4s serie Familjen Annorlunda. Och tillsammans med sin man så hade de då när serien pågick 2010 7 barn. Men idag är det 9 barn. Och hon kände att någonting stämde inte. Och du sitter här nu, Carola. Ni två kände varandra väldigt väl, trodde du i alla fall? Ja, det trodde jag. 26 år tillsammans? 26 år, ja. Och alla dessa barn som ju kräver att man verkligen samarbetar. Mm. Mm. Men du upptäckte var det två boardingkort som du upptäckte? Ja. Var det din första känslan? Av att nej, det var inte första känslan, utan den hade jag under kanske... gått och väl ett år innan, att det var någonting som var fel. Och då väntade du ert 9:e barn? Var det, det var precis efter att han var född. Om du skulle beskriva den känslan, vad var det? För ni hade ju känt varandra så länge. Vad var det som gjorde att du kände att någonting inte stämde? Jättesvårt att säga en orsak. Utan det var bara så här, nej, men han är inte som vanligt. Utan det är någonting är fel. Mm. Och jag kunde inte sätta fingret på det. Och så snurrade det förbi så där. Men kan det vara att han är otrogen? Och så kände jag så här, nej. Finns inte på kartan. Men, nej, han med så många år och så kändes det som att vi kände ju varandra. Mm. Och sånt ansvar ni hade ihop. Ja. Och att men du säger att du kunde inte sätta fingret på det, men var det, kan du ändå komma ihåg, jobbade han mycket, var han borta mycket? Var det han någonting? Har alltid jobbat mycket. Okay. Alltid. Och det i sig har ju inte varit något problem, utan när han har varit hemma då så har han haft fokus på barnen och på mig och så. Men det förändrades där. Det förändrades då. Ja. Vi ska titta 2010, för då var ni fortfarande ett sånt här team som jobbade ihop. Mm. Och bilderna är ifrån programmet Familjen Annorlunda. Man måste nästan se hur många barn det här är. Och det här är bara 7, nu är det alltså 9. Tillsammans så har vi 7 barn. Janelle som är 15. Patricia som är 14. Så har vi tvillingar, Robert och Corinda som är 9. Så har vi Novali. Hon har fyllt 6. Och hon är väl lilla solskenet. Aldrig något problem med Novali. Hon hjälper dig jättemycket. Hon är verkligen lillmamma åt Trixie. Och... Trixie fyller 4 när som helst nu. Lovelia är 2. Och så kommer det förhoppningsvis alldeles snart en liten 8. En liten 8 skulle komma snart och sen kom den 9 också. Ja. Men du, vad var det som gjorde att du konfronterade din man? Själva konfrontationen då hade jag faktiskt hittat boardingkort. Ja. Jag hade frågat, han hade åkt utomlands innan och sagt att han skulle åka själv. Mm. Och jag hade frågat med den här kvinnan som jag då trodde det var. Du ska inte åka med henne? Nej, det skulle han inte. Och sen hittade jag boardingkorten liksom ihopklistrade sådär, med alla bagagetaggar alltihopa och samma flight och så, som bara låg. Med hennes namn på också? Ja, med båda namn på. Och då så frågade jag och så sa jag, men hur gick det här till om ni inte har varit där tillsammans? Och jag fick ju inget svar. Nej. Och sen fick jag faktiskt också ett anonymt mejl om att det var någon som hade sett dem. Sådär, på. Vad kände du då? Här står du med 9 barn. Ja. Det var så här, som att dra undan mattan. Det är ett gammalt, töntigt uttryck. Men det var verkligen så. Det kändes som att, nej, men, oj, allt bara. Men du konfronterade honom och du fick inget svar. Men det måste ju ha hänt någonting efter det. Ja, då gick han. Då gick han efter det? Ja, då reste han sig och så gick han. Och sen kom han egentligen inte tillbaka. Och jag har inte fått något svar överhuvudtaget sedan dess. Utan så... Men du vet att han har gift sig igen och har ytterligare ett barn med den kvinnan som han... Ja. Men du, vad gör du i den situationen då? Mattan dras undan fötterna och du, samtidigt så måste jag försöka inför barnen där då och låtsas som att, jag menar att allting egentligen var som vanligt. För jag visste ju faktiskt inte om han gick på riktigt eller om han tänkte komma tillbaka när han hade lugnat ner sig.
Så att första dagen så sa jag väl egentligen ingenting, men det snurrar ju hela tiden i huvudet så där, men oj oj oj. Men sen när han inte kom hem och de började fråga så var jag tvungen att ja, säga att nej, men jag vet inte. När kommer pappa hem? Jag vet inte. Men det var ju, ja, det var ju jättejobbigt. Och det var ju... För det är många som vi har pratat med under veckan som talar om det som nästan värre än när någon dör. Mm. Eller det är liksom en sån sorgeprocess, en sån vrede. Det är alla de här starka känslorna, ja, som man har på en gång. Hat, ja, allt som kommer... Ja. Känner du alla de här känslorna? Allt. Och skam är en del som har sagt, trots att man själv inte har gjort någonting. Mm. Att man står där och blir lämnad. Jo, men, ja. På något vis så kändes det pinsamt att vi som hade så många barn, vi som hade varit så... Och vi satt folk i TV, såg liksom upp dessutom till oss och tyckte, ja, att vi var bra. Mm. Att vi var ett välfungerande team. Det var precis så att vi var med i TV och alltihopa. Mm. Och sen bara blir det så där. Det kändes... Ja. Lite pinsamt så, samtidigt som jag skämdes inte över att bli lämnad, utan över hela situationen på något vis. Det är också Vad svårt. Fick du utlopp för dina känslor någonstans? Jag har pratat, jag har gapat och skrikit och grinat, så här, stängt in i badrummet och så här, tokgråtit. Mm. Vad har du haft för stöd då, runt omkring? Jag har haft, fantastiskt. Min syster, min mamma och min pappa. Mm. Och sen de vänner som jag alltid haft, så här barndomsvänner och vänner sedan länge, de har bara så där som en mur så slutit upp kring dig. För nu är du ensam för det mesta i alla fall med alla barnen. Ja. Går det uttaget? Ja, jo, det går. Jag den tycker inte att det är jättejobbigt, utan det funkar. Hon är 21. Och bor inte hemma längre? Nej, hon har flyttat. Och den yngsta är? 4. 4 år. Ja. Mm. Så att, ja, nej, men jag är ju van. Jag har ju alltid haft, det är alltid jag som har haft huvudansvaret. Och han har jobbat mycket och jag har tagit hand om barnen. Så att det i sig är inte det jobbiga. Vi kan väl säga att vi har varit i kontakt med din före detta man för att höra om han ville kommentera det här på något sätt. Och det vill han inte. Så att, jag bara talar om det här. Mm. Och dessutom så tänkte jag att det här är en sak att man blir lämnad på det här sättet. Vågar man lita sen? För det är ju, tilliten får ju sen verkligen en knäck. Ja. Vågar du lita sen på någon? I, nej. Känner du så nu? Ja, ja. Hur länge sedan är det här? Det är nästan 3 år sedan. Jag är nog sådär. Jag tror alltid gott om folk. Har alltid gjort. Men känner någonstans nu att jag är väldigt sådär. Ja, men någon baktanke kanske finns här. Eller så. Jag tror att jag skulle ha jättesvårt att lita på någon så fullt ut. För jag menar, om man har levt och känt varann i 26 år, ja, då tänker man att man känner en människa. Ja. Hur tänker du? Hur ser du på det efteråt? Jag tycker ju att den som jag levde med i 26 år är en väldigt bra människa. Mm. Men att det någonstans på slutet hände någonting där. Att han ändrade sig. Och den människan som han har blivit nu idag, det är någon som jag inte känner. Mm. Den andra som jag har levt ihop med alla år, det är ju någon som jag tycker väldigt mycket om. Och det kan du fortfarande hålla kvar vid, att det fanns en bra tid som ni hade. Ja, jag försöker ju det i alla fall. Sen gäller ju att när man har så mycket starka känslor som hat och sorg och förtvivlan, då är det här med barnen som finns runt dig hela tiden. Hur hanterar man det? Man vill ju inte att de ska börja hata på samma sätt. Nej, det är ju jättesvårt eftersom de är ju bara med mig. Så jag har ju aldrig någonstans som jag kan... Det är ju inte att varannan vecka så kan jag vara arg eller så. Men jag har valt ändå att vara så ärlig som jag kan utefter hur stora de är. Mm. Och rak så. Och inte snacka skit och så. Utan bara vara... Jag vet inte och jag kan inte svara på det här. Du låter väldigt stark, är du det? Jag vet inte. Men det har gått 3 år, du kanske har läkt lite grann. Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag. Och sen att jag har nog inte haft någon val. Utan det har bara, sopa upp dig och så bara kör du. Mm. En person som jag har här intill mig, det är Grete Kviberg som kommer hit. Varsågod. Du har lyssnat och suttit här och har varit med om det här faktiskt flera gånger. Och rest dig upp och gått vidare. Ja. Vad tänker du när du hör den här historien? Ja, när jag hör din historia så blir jag ju ganska matt eftersom ni har ju så mycket barn. Jag har väldigt svårt för att förstå att en man kan lämna en kvinna med 9 barn. Det tycker jag är helt ofattbart. Därför att
det är ju inte lätt på den här vägen som vi har att vandra tillsammans. Men man blir liksom tvungen ibland att skärpa till sig. Även om jag kanske kan förstå att din man måste ha tappat huvud lite grann. Men du kan känna igen de här känslorna som Carola pratar om. Ja, absolut. Hela det här registret av starka känslor. Ja, det kan jag göra, för att hela världen rasar ju för en. Mm. Och jag tror nog att mina separationer, båda två, var nog det värsta jag gått igenom. Mm. Jag menar, det är så tungt. Mm. Du ska få berätta alldeles strax din historia, därför att du har ju gått vidare med en ny man, ja, som du har levt med i 9 år. Ja. Och lite grann hur man tar nya tag och vad du gick igenom själv. Carola, tack så mycket för att du berättade. Lycka till med ditt liv. Tack.